Hjälpa mig själv igen. Jag ska göra påskägg här just. Jag ska titta ner honom till mig. Man vill ju göra att bli släkt. Hur går det för dig? Rosa. Hon är klar, säger hon. Ja, vad snyggt du har gjort det, va? Nej. Det där är ju typ bra. Vad tyckte du? Vad vill du säga? Faktiskt. Tycker är om detta som sa precis. Så nu, vi, idag har vi haft postpyssel på blippen. Ni sa det här vloggen, det var sant. Och nu ser vi Simon så gör han också här. Där är han. Och nu ser vi av Simon som ännu vi har tyst. Vill du säga, Simon, vill du berätta vad vi gör i vloggen? Jo, men vi håller på med postpyssel här. Så att nu håller Klara på, eller vad säger jag, Victoria. Klara vill ha hjälp av mig precis där, så det var därför jag tänkte på henne snabbt. Men vi håller på att måla såna ägg. Kan vi visa? Här är hon inne i processen. Som ska klistras fast på ett papper när den är färdig och fin. Eller hur? Det stämmer. Mm. Så kan man ha den och påskpynta hemma. Ja. Så lämna en like. Har du varit och jobbat idag eller? Nu måste vi vara med i kanalen. Men det är faktiskt sant, vi håller på med påskägg nämligen. Det är när vi har påsk nämligen. Vad jobbar ni någonstans? Vad jobbar ni då? Jag jobbar på samma sätt. Han sa det att jag är inne på det sen. Det är samma namn, sa Klara. Ja, det finns någon som heter Gunda. Ja, men jag är inte själv här nu mer. Jag är gäng här nu mer. Jag menar faktiskt, jag har det är jag Manat. Det är Katarina Manat. Faktiskt, jag har Katarina som är mamma sin Melker. Manat, här Manat. Och så har jag Emily. Här är hon. Hej! Hej, här är jag. Det är jag som är mamma, Katarina. Precis, till ja. Melker faktiskt. Och sen har vi Birgitta, Frida, Emily, Gunnar, Julia, vad heter? Emily, Vera, Emily, Jeanette, Maddy, Melissa, Nattis, Melker, Jonas. Vad heter han? Bruno Jonas heter han. Niklas, tack. Niklas, Klara. Och Simon såklart då. Och så Erik faktiskt. Och Emily. Det är vi som är här på vippen i alla fall. Det här låter mig lägga upp sen nu. Jag kommer hem sen. Ja, det undrar jag. Simon. Jag kommer klistra på den på andra sidan. Simon. Det gör inget om det blir klart. Vilken bort. Simon. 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 Ja, det var Erik i alla fall. Bakom mig här är ett biljardbord nämligen. Det blir jävla spännande. Nu ska jag göra om det. Julia. Julia. Jag får se en timme sen vad jag mötte var ju det i söndags. Simon. Julia. Är det också? Hur mycket ska jag? Men det är på
Ja. Vi ses inte kanske. Titeln till den här vloggen är ju som det som jag sa precis alldeles nyss. Faktiskt. Fast bjud påskgrönen igen. Faktiskt. Eller ja, påskpyssel kanske egentligen att vi har idag faktiskt. Här på vippen. Idag har vi haft påskpyssel på vippen. Missade den här vloggen. Det var sant. Så det är den här vloggen som jag kommer hem. Mycket snyggare än min. Hur går det med? Ska du komma? Det är Erik Evald. Du måste säga hej till vloggen. Du måste säga hej till vloggen. Hej, hej. Nu har jag Erik genom en av ledarna här. När vi är på vippen. Och så simmar vägen. Fint du gör, Victoria. Tack så mycket. Jag har haft den här precis. Vad håller på med? Jag tror att samma färg. Den ska jag ta. Jag tar simma vägen. Ja, i alla fall. Jag håller kvar klockan faktiskt, för att vi ska fika eller mer vid halv eller mer. Jag har sagt innan. Egentligen inte jag gör en vlogg egentligen här på vippen, men jag gör ändå det. Bara för att jag vill ha den här vloggen upplagd sen. Då får vloggen simma sen och åker lite sen. Men ska jag göra så här? Absolut. Det blir bra. Gör så här. Simon. Nästa vlogg är inte om det här, utan nästa vlogg är om Tundra. Att hon var på Liseberg när jag var just i helgen. Faktiskt. Det är Gunnar faktiskt. Går det bra? Ja. Jag har vlogg på honom igen. Är jag med nu här? Ja, det är du på kanalen. Oj. Så om jag gör så då, det funkar. Jag kan kika lite grann. Det får vara med om du vill. Men det blir jättebra så. Och så lägger jag den ja. Med den bakgrunden. Jag tänkte också ja. Kolla, du har ju löst det här. Där är Gunnar. Och där är Simon. Ja, precis. Ja, Gunnar är med en kompis till Simon. Du får med också om du vill. Jag kan göra en massa sådana här konstiga... Du är med på YouTube-kanalen. Nu kommer Simon. Ja, det är klart. Simon, vill du berätta vad vi gjorde i söndags? I söndags? Ja, vad gjorde vi söndags, Victoria? Vi hade, det är två saker egentligen. Det ena är att vi firade mig, det ena för jag fyllde år. Det ena. Även också hade haft förbön och gudstjänst faktiskt. Ja. Och det var ju Simon med faktiskt. Jajamän. Och du var med. Precis, jag var med på förbönen. Och tecknade så snyggt precis. På morgon och sol. Det här var faktiskt. Och på tal om det, på nästa vlogg om det här. Då är inte om det här, då är det jag som han sa precis. Mm. Att jag gjorde just tecknade till måne och sol, missade den vloggen. Och dessutom, inte bara gjorde det, utan jag gjorde också med lyckat öppna altarskåpet till och med. Oh. Till och med. Och var med Simon och Agneta bland annat. Och tände ljus bland annat och förbönade bland annat. Till exempel. Min pappa var där med igen och tittade. Mm. Det var en helt bröderskara, kan jag säga egentligen. Ja, det var mycket människor i kyrkan. Det var helt knökfullt. Knökfullt var det. Och får inte glömma att vi käkade våfflor. Just det, vi käkade också våfflor också till och med. Det var ju typ våffeldagen. Det var dagen efter våffeldagen. Ja. Så att allt det här kommer finnas på beskrivningen sen. Och med oss Simon kommer ha med kanaler faktiskt på onsdagar faktiskt. Ja. Så nästa gång jag är här på vippen igen, då ska jag vlogga igen med Simon faktiskt. Faktiskt. Det får vi se. Det blir enormt. Precis. Det får ni inte missa. Precis. Glöm inte det nu. Ja. Jag och Simon kommer göra en vlogg på onsdag nästa vecka. Då blir det just om det som vi ska göra till dem också. Bara en sån sak. Ja, precis. Mycket tur. Mm. För att jag och Simon känner det ganska länge nu faktiskt. Mm. Och bara, vi är ju lika gamla faktiskt. Än så länge. Än så länge. 26, 26. Precis. 26. 26.
Och snart, även snart för den här åren blir han. Så grötta Simons, Mattias, när han fyller år. Så gå in och prenumerera och grötta Simon. Han vill år snart. Det är en sån sak. 21 maj, 21 maj. Precis. Då blir jag 27. Precis. Och äldre än dig igen. Och det står blir jag 27. Så det är. Ja. Vi vet inte så. Så glömde jag nu. Så mer av oss, vad kommer det? Men som sagt så var jag färdig nu med min, mitt ägg nu. Så nu ska jag låta den torka faktiskt. Och det är det här pappret här som ligger här som jag har för på. Så jag glömde det nu. Jag kommer kunna det igen. Vi kommer jag igen. Faktiskt. Nej, men det går bra att cykla också. Jag tycker att Katarina sitter vid Melke där borta. Men om ni ser mer om mig och Simon, där har vi kunnat igen. Men Simon där ute. Jag har också en house tour också med. Bara sån sak. Victoria kommer visa, Victoria kommer göra en house tour på vippen. Eller så, ja. Ni ser den där vloggen. Precis, vi bygger olika saker här. Både från allt, från alla saker egentligen. Vi har Birgitta här med igen och så har vi ju andra här. Vera, Julia, Emily, Jeanette, Nattis, Melissa, Julia, Maddie, Frida, Emily, Jonas, Niklas, Melke, Katarina, Klara, Emily och Simon och Erik såklart. Och bland Björn. Jag kan visa hur tjej den här. Jag visar bara. Här är det här vi brukar använda på biljardbordet faktiskt. Jag kommer att blocka om det här till att vi har det här faktiskt också. Ibland brukar Victoria spela så här. Ibland brukar vi använda ungefär att vi har det i alla fall. Vi på vippen har ett biljardbord i ungefär så. Faktiskt. Det är alldeles strax fika, alldeles strax. Det här är min fritid. Så om ni ser mer av oss så kommer det faktiskt. Erik kommer ihåg med en fest med kanal också faktiskt. För om ni ser mer av Erik och gudstjänsterna kommer Erik ta hand om det på mina vloggar. För det är lite tur va? Så det blir gudstjänstvloggar. Och du betalar om den, i den här, efter den här vloggen så är det om tre. Nästa veckas aktivitet faktiskt, vad det vet jag inte. Det får jag se imorgon faktiskt, men och Erik, jag får Erik också faktiskt, att vi fick engagera till mig också klar 6. Eller ja. Faktiskt. Som vi sa det. Faktiskt. Det är Birgitta, faktiskt. Vad är det precis? Jag glömde honom i alla fall. Den här vloggen kommer lägga upp sen. Jag kommer hem sen till mig sen. Just. Så att om ni ser mer av mina underbara vänner här från vippen. Så kommer det ännu mer. Så glöm inte det. Det måste jag säga då nu. För att jag måste alltså gå och fika. Jag ska få säga mig bort. Så jag säger hejdå faktiskt. Ja. Eller så här, vi gör musikquiz ibland också sen med. Och bingo ibland också, lite olika. Vi tar en quiz, vi kan väl lära dig. Vi ska till lära om nämligen. Just ta quiz. Om så här igen. Jag ska bara säga till Simon att komma. Jag ska säga då till vloggen. Simon. Vänta. Simon. Han är redan lite köket. Han måste komma, jag måste säga då till vloggen. Vad är det här, Paddy? Så här och en annan sak. Och det är mer av våra gudstjänster. Så Erik fick jag använda. Jag menar att jag hade med mig så väl. Så fick jag göra. Jag kommer göra det till och med. Det är det. Idag har jag i det här som har det. Där kommer Simon. Simon. Kan jag komma igen? Jag ska säga att jag ska göra till vloggen. Vad sa du? Jag ska göra till vloggen. Ja just det. Glöm inte på mig här nu. Och gilla den videon. Precis. Mm. Så glöm inte på mig här nu. Från mig och Simon och alla här på vippen. Önskar er en glad sommar. Vi ses. Och glad påsk. Precis, glad påsk hörni. Vi ses. Hej då.